Ska vi ta damen istället? Ja, men så gör vi. Vi har en kamera där som vi ska försöka förhålla oss till lite grann. Vad heter du? Petra Zachrisson. Ja, och vi undrar lite grann, vi som kommer in lite tillfälligt här då, som Motalabor, om det står på något sätt i, ja, vad ska vi kalla det, kommunstadgarna eller någonting liknande, att man måste någon gång under livet ta sig an de här loppen? Ja, det tycker jag. Det sa jag själv innan jag körde första loppet. Hur har det här loppet varit, tycker du, jämfört med tidigare? För jag gissar att du åkt tidigare. Ja, det här har varit suveränt. Bra väder, bra vind, bra kompisar, bra tempo. Med lite erfarenhet tillbaka då kring det här arrangemanget. Vad tycker du har utvecklats? Vad händer med de här loppen? Säkerheten har nog blivit lite bättre bland cyklisterna. Disciplinen eller vad? Cykelvana. Ja. Att man måste, många har nog mer cyklat i mer grupp. Och det är ett måste för att kunna köra såna här lopp. Just det, så om jag skulle ge mig ut så borde jag träna lite grann på att cykla i grupp. Jag har aldrig gjort det. Absolut. Mm. Ja, men det tar vi med oss. Är ni första gångs cyklist eller funderar på att cykla, så ge inte ut med det här som första grej, utan träna lite på att cykla i grupp. Ja, absolut. God eftermiddag säger vi, och ses vi nästa helg också? Självklart. Självklart, bra det.